Så det var jättetrevligt att hälsa på ikväll och sitta och snacka lite och så. Det var ett bra tag ju, nu är klockan över 12. Ja jäklar, det var sjukt tiden ibland. Klockan var ju bara lite, vad var den, 10:30? När du kom? Ja, eller 9:45. Ja, var vi vid 10 tiden? Ja. Någonting. Ja, kul att sitta och babbla om lite av varje. Ja. Så typ så, kolla de här lamporna, jag har ju en sån på synten. Vad då? Det är en sån här lampa, du har på en sån på synten. Ja, jag gör inspelning och sådär. Ja, ja. Tycker jag så läckert sken i dem där. Det är en massa lampor där du. Jo, jag har ju satt sådana ledsling och sånt också. Ja. Två röda och så en med 4 olika färger. Ja, är det sådana här som ändras eller lyser de hela tiden? Så? Ja, de lyser hela tiden de där. Mm. Jag skulle vilja byta ut dem där sen kanske så småningom. Skulle jag haft en sån där som ändrar färg hela tiden? Ja. Det hade varit coolt att... Det var alldeles tyst och lugnt här på kvällen. Ja, nu var det jäkligt lugnt faktiskt. Det här lugnt brukar det sällan vara. Det brukar alltid vara någon som dör med bilen. Jag kan se om det startar här då. Ja. Den går lite grann. Det funkar väl? Ja. Det var dåligt lyse. Ja, jag skulle... Där är helljuset därför. Det lyser inte bra, men det kanske bara för den puttrar. Jag tror det kanske är batteriet som gör att inte den lyser så starkt. Ja, just ja. För... Här är batterierna. Åh, är det så högt? Ah. Det är ett jävla tryck i det här. Oj. Så. Jag har satt 12 volt va? Ja, det är 18 ampere. Oj. Du har nog kanske en tredjedel i den där. Ja. Ja. Jävla ösigt. Ja, det är bara... Det är lite stort kanske. Ja, det verkar så det. Men det går ju ner i sadeln lätt. Jo. Du får fundera. Ja. Det är fast nu. Imorgon är måndag igen. Va? Ja, imorgon är det måndag igen. Ja. Jobbigt. Jag ska väl iväg och plinka plonka lite imorgon. Ja. Jag åker väl ner på planen som vanligt. Ja, du får det tidigt eller? Jag vet inte. Jag får se hur det blir. Ja. Troligtvis på förmiddagen. Ja. Skönast då får det gjort. Jo. Visst, det går de där och klipper själv och sådär. Ja. Sen ska du väl bara tuta och köra. Ja. Det blir lite smidigt med sådana där. Ja, det blir gött faktiskt. Jag var nere och klippte här i förrgår. Ja. Det är jäkligt grön plan faktiskt. Ja, det blir verkligen fin. Ja, det har gått bra. Hoppas det håller bara. Jo. Byn ligger tyst här, inga bilar. Varken norröver eller... Åh, oh, där kom en bil. Jag ska åka in över här, åt över. Åka den vägen tänkte jag, var det bäst.
Det är klockan 00:30. Oj, 00:30. Måndag 22 maj. Se vad tempen visar nu då. Ja, plus 9 grader. Se. Ja, nästa år ungefär. Ganska likt. Jag var lite folk uppe på byn då. Har en lampa som lyser på berget där. Tyst och lugnt ikväll alltså. Jag ska åka vidare. Ja, man kan säga att det blev en tidig video där på 22 måndag, tidig måndagsfilm. Så det var ganska bara typ en halvtimme in på nya ringde nästan så att jag var och spelade där först och lite grann då. Så. Här blir det dags att få in och förbereda lite frukost för morgon och sen gå och lägga och sova lite. Men ha det bäst allihop och vad är det om jag tror på själva. Ha det bäst och så ha det bra. Hej hej hej.